är det tror jag inte. Det är bara typ ett speciellt tillfälle. Det är väldigt sällan det blir ett speciellt tillfälle när det blir så illa på att göra Roblox. Inget delar mot Roblox, det är bara det att det är väldigt svårt att hitta ett bra spel på Roblox länge. Åh, det gick fan! Det här gick bättre än din jävla bil nu. Vad får du i min röv? Jag insåg inte ens att jag gjorde det. Du bara, du bara... Varför? För jag är fabulous. Åh nej. Åh, okej. Vänta, jag måste bara ta och kolla här lite. Jag spel har fått Roblox lite... eller Minecraft. Spel något som jag kan vara med på. Åh, det är så panda. Vänta, snart har jag råd med distraktion. Okej, det är trevligt. Vänta, vad var det du skickade länge till det med... Ja. Ja, vadå? Länge till det med ansöksgrejmojen. Oh. Jag börjar gå in på det. Det landar perfekt! Vad missar du det där? Dö inte nu. Stocken körde på den. Det flög upp kanske 20 meter, gjorde massa tricks och sen landade perfekt. Okej, Så nu är jag med från början. Fuffa vet inte vem du är och jag har aldrig sett ditt Twilight Dragon. Inte! Twilight Dragon brukar fan vara här ganska ofta ett tag. Oj. Ja. Okej. Okay. Jag är ganska aktiv här. Vänta på mig. Så vi börjar samtidigt. Färgla istället okay, för att det är shit som YouTube-kodingen. Vänta, va? Jag tar med dig med glas så länge. Okej, vänta. Kanske inte riktigt. Jag förstod inte alls vad jag menar. Så, hej. Jag vet inte shit, jag förstod du? I alla fall. Jag mördar dig med glas så är ju. Kan man öppna här bara? Här kan man fan göra. Kan man inte ens upp här någonstans? Ja, det kan vi. Ja, nu går vi ut. Här är ett sovrum till och med. Här är en hylla. Hallå, det finns ett till rum. Jag har tammare där uppe. Alltså, kör vi hela Neighbor fast tvärtom nu? Kör vi Granny nu? Antagligen. Jag vill ta upp den där då. Jag vill gå. Sluta på ett svagt på svenska. Ja, nej, vi ska inte hammare säkert slå sönder det där låset ju. Ja. Jag vill slå. Gör den, jag vill hämta hammaren. Ace, jag vill också slå. Vi slår tillsammans, okej? Okay? Jag ska ta ner hammaren med mitt huvud. Vi slår tillsammans. Var är den hammaren? Den är precis den jag håller på att gå upp just nu. Så fortsätt gå upp där så får du hammaren bara. Jag ser inte hammaren. Nej, men det finns där uppe på våningen. Här då. Ace, vi slår sönder tillsammans, okej? Okay? Eller så slår vi sönder varann. Ja, slår sönder tillsammans. Det finns där uppe någonstans, hammaren. Det var någonting här. Hammar finns där uppe, ja. Där uppe någonstans. Det var helt klart att det inte fanns där inne i rummet på hyllan som Ace behov precis vid. Ja. Keltra backstab. Du är polis, du ska jobba. Lin, du hjälper ingenting. Jo, ett ting annat jobba. Vart ska vi ens med den här jäveln? Ska vi bara följa med floden kanske? Ner i vattnet och sen så får vi se vart det leder. Tryck ut i själva vattnet bara, så. Yay! Vi åker ut och åker båt, wow, vi ska fiska också. Vi glömde fiske, spö ju. Ja men det, vi... Jag kan ge dig spö om du vill, den ska jag inte ta på dig. Nej, 35, det är bra. Kiwi of course, vätskedags din jävel alltså. Keltra. Ja. Ta mig i hand så sänker vi ner dig från beta. Ja, vänta här då, ta i mig. Så ta min hand. Vänta. Så jag måste hålla i Ace, ja. Så, vi får se om vi kan få någon fisk då. Vi snabbar den här bredstöda, eller? Jag vet inte, kanske. Till land! Ja, där är land du. Men vi kommer inte åka till land. Jag dog. Nej. Och titta, vi kan ju gå undra. Kom, hjälp mig göra en gungbräda. Och vi ska bygga en bro. Vi kan bygga vi ska bygga en bro. Jag skulle inte gå. Helen, jag har löst det. Kolla, oh, nej, jag har inte alls löst det. Vi har åtta plankor att bygga en bro av. Kom. Ja, jag lyckas få dit en planka i alla fall. Jag ska försöka gå på. Nu ska vi få dit resten också. Detta kommer hallå, aldrig. Hallå, släpp mig. Ace. Ace, ta inte på mig där. Fan. Vad gör ni för nå? Släpp mig. Vad fan gör ni två för nå? Vad händer? Nej. Alltså.
vad gör ni? Släpp varandra bara. Ni är så kåta jävlar. Ace, släpp mig. Håll inte i där, Ace. Håll inte i där. Vänta, jag kan svinga mig in till land. Ta dig som Leon. Åh gud vad man glider, jag glädde ut typ. Jag glädde ut typ när jag spanar. Ja, jag vet. Oj, men bensindunk. Åh, vad fan. Nej, det här är ingen jävla, bensindunk. Vad fan, en bensindunk. Stackars katter. Vi trodde att det var en bensindunk. Vad fan, det är ingen jävla bensindunk. Stackars katter. Vänta på mig. Det är vattnet, kan man gå i vattnet? Nej då, det kan man inte. Du får inte nudda vattnet, då dör du. Åh. Är det trött ljus? Ja, så jag har gått ut i den där grottan, jag vet vart jag ska. Är det dit upp jag ska kanske? Så där är ni ute här. Jag tror jag hittar vart jag ska. Ja, det är checkpoint. Någon tog checkpoint. Jag vet, jag tänker skita i det, jag ska kolla vart det här leder. Hej Lin! Åh, vi ska odla tror jag. Ska vi odla nu också? Vi ska odla knark! Kolla, stå här om jag vi ska ha knarkodling och bli miljonärer! Vi ska knacka bär. Jag kommer ihåg såhär, jag gör det på skolan. Ni vet för såhär svenska uppgifter ibland så måste man skriva såhär skräckhistorier. Då kan du, om man går i på golv då, då kan det låta såhär knarr och så. Istället för knarr så ska jag knark. Genom hela jävla historien. Ja, så lämnar jag in den och fan. Fick jag ett hemsamtal och allt. Ja, fy fan. Pappa håller på att dö på vägen hem från föräldrasamtalet typ. Av skatt eller? Ja. Vad bra. Det är bra pappa är så laid back. Det var svinkul. Det är bra att pappa är så laid back ändå. Där borta säger jag er, hur fan fick ni att ni skulle odla mer? Aha, ni ser, ni har nog, ni har bär där borta. Vi har knarka bär! Vi har knarka bär! Ja, vi ska kolla! Vi ska kolla! Hur gammal var du? Jag kanske var 10-12? Linkring hämta jord! Jag vet inte, 9 kanske är med. Kom! Håller vi på att koka? Vad fan kokar du knarki för? För att det vill! Koka knarki, okej det går väl det antar jag. Det blir vodka då! Inghard! 1 och 1 och 2 och 10, 1 är 1, 2 och 10, 3 och 11 och vet fan. Det är bara för att hans får svintråkig så jag kommer tillbaka. Nej, jag kommer tillbaka Dino skulle det vara. Åh, bara sluta prata fucking Ching Chong, prata svenska. Hörni, jag hittade en grej. Alla mods är inne på det här jävla grejen nu också så ingen kan ju såhär accepta eller ta, ja. Accepta och skit på grejer. Jo men min slav sitter bredvid mig samt sig till. Va? Ja, du. Så har jag din bubba, va? Jag knarkar fun facts, ja exakt. Ja, du är min slav och säger om det är någonting dåligt i chatten. Ja, jag knarkar bär på skolan. Alltså, du kan inte säga så! Varför inte? Jag knarkar bär på skolan, Lin 2020. Japp. Åh, fy fan. Ace, du vänta, det är en grej här, kan du upp den? Nej, jag vet inte vad man ska göra. Jag tror man ska försöka komma upp till den där grejen dock. Men varför står den stor mitt ute i tomatet där borta? Och nasa. Vart då? Här, Ace, klättra på mig så du kommer upp nu här istället. Oj. Erin, ge mig bäret så kan jag svinga över det. Släpp äret, Lin, släpp äret. Lin, släpp knarket. Lin, släpp knarket. Du är för dålig för det. Släpp knarket, Lin. Lin, man kan bli beroende av det. Lin, släpp knarket. Det är på tok. Du har hållit i dig för mycket. Tack så mycket. Men ska vi båda svinga oss över nu då? Ser du jävla perfekt det där gick? Kom Lin, nu ska vi gå till knarkodlingen. Kom igen, nu ska vi dubbla knark för fan. Kom igen nu.